Hej, jag heter Ulrika Wallebom och jag är antikvarie på Österlens museum. Och nu står vi här i vårt nya museimagasin i Garvaren på industriområdet i Simrishamn. Och vi har äntligen börjat flytta in i vårt nya museimagasin. Och det här är något som vi har längtat efter i många år. I våra nuvarande museimagasin så står det fullt av föremål som Fornminnesföreningen som äger samlingarna, som museet förvaltar, har samlat i över 100 år. Och nu kommer äntligen alla dessa samlingar att finnas under ett och samma tak. Klockan 13 så kommer det hållas ett invigningstal av kultur- och fritidsnämndens ordförande Gunilla Astrup Persson. Och sen kommer det att vara filmvisning, tårtkalas, en magasinutställning av Ellen Trotzigs konst, högjulscykling och styltgång och en massa annat roligt. Och Föreningen för fornminnes- och hembygdsvård i sydöstra Skåne håller ett tipsrad med prisutdelning. Vi kan uppleva tingen vi sparat med alla sinnen. Se, känna, lukta, smaka, lyssna. Hur låter saken? Hur klingar minnet? En klangbotten i mitt liv. Rum. Vardagsrum och livsrum, finrum, hallå kök, barnrum och sovrum och mellanrum för stök. Vardagsrum och livsrum, finrum, hallå kök, barnrum och sovrum och mellanrum för stök. Kuddar för drömmar, längtan ger oss tak. Nu låser vi om natten med ljus i vårt gemak. Kuddar för drömmar, längtan ger oss tak. Nu låser vi om natten med ljus i vårt gemak.